Sarp Jessil här för MMA Bets. Jag är tillbaka med nya analyser. UFC 230 är ju bara runt hörnet. Galan går av stapeln på Madison Square Garden Arena i New York. Jag tänker leverera mina bettingtips för tre matcher. Oddsen, de är hämtade från Unibet. Och ni kan ju välja att göra precis som jag, att lägga era spel enligt mina rekommendationer. Ni kan ju också göra det motsatta, det kan ju fungera. Första matchen, det är ett tungviktsmöte om bältet mellan Daniel Cormier och Derrick Lewis. Det här är en match som vi inte hade någon aning om skulle ske för bara 4 veckor sedan. Lewis, som just hade besegrat Alexander Volkov på UFC 229, han var helt otänkbar som titelutmanare. Cormier å andra sidan, han gick sin senaste match mot Stipe tidigare somras då han vann bältet och har sedan dess rehabiliterat en handskada. Att han skulle vara tillbaka så här tidigt, det trodde ingen. Nu har vi den här matchen och nu är det dags att analysera den. Hur kommer det att sluta? Hur kommer det gå? Vem kommer att vinna? Favorit, det är givetvis mästaren Cormier. Han har de mesta fördelar på sin sida. Han har en starkare brottning, ett bättre fys, han har en brottning och är mer tekniskt stående. Det Black Beast, alltså Lewis, har på sin sida, det är kraften, knockout power. Den vi såg mot Alexander Volkov, matchen då han blev dominerad, ja, i 90%, men fick in en slägga som fick ryssen på fall. Så av den anledningen så finns det ett litet hopp för Lewis, men att Cormier är en superklar favorit, det förvånar nog ingen. Men att lägga sitt bett på Cormier kanske inte är det allra mest lockande. Man får inte så mycket pengar tillbaka. Så därför så går vi in och gräver lite djupare i vad man kan lägga sitt spel på. Och där har jag hittat 2 intressanta spel. För jag tror ju på Cormier. Men vi kan välja Cormier på ett visst avslut. För det är avslut jag tror kommer att ske. Black Beast kommer aldrig att orka 5 ronder. Han orkar knappt 3. Så jag tänker mig att Cormier kommer vinna och han kommer göra det på avslut. Och jag tror att det kommer att se ut ungefär som matcherna mot Anthony Johnson, som också är en explosiv fighter precis som Derrick Lewis. Jag tror Cormier får ner Black Beast när han har tröttat ut honom i kanske rond 2 eller 3. Och till slut jobba in förmodligen en submission. Och det är 2,25. Men han kan ju också få in en vinst på TKO eller KO som ger 2 gånger pengarna. Men mitt förslag till er, det är Daniel Cormier på avslut, alltså submission, som ger 2,25 gånger pengarna. Nästa match jag kort tänker gå igenom, det är det delade huvudmatchen. Den mellan Chris Weidman och Ronaldo Jacare Souza. Den här matchen skulle egentligen ha varit mellan Weidman och Luke Rockhold. Men Rockhold skadade sig precis som man brukar göra. Och UFC hade tur i och med att Jacare redan fanns på kortet. Det här är en riktig stjärnmatch. En match mellan 2 topprankade killar som har varit i toppen i flera år. Weidman, han hade en tuff tid efter att han förlorade bältet mot just Rockhold. Men har faktiskt kommit tillbaka starkare nu i de senaste matcherna. Han har däremot inte gått match på ett tag. Jacare, han har blandat och gett. Han gick väldigt bra under en lång tid och var väldigt nära en titelchans. En titelchans han aldrig fick och som han sen slarvade bort med ett par tråkiga förluster. Senast mötte han Kelvin Gastelum som själv ska utmana bältet under nästa år. Och i den matchen gjorde han bättre ifrån sig, men han förlorade ändå på domslut. Så hur tror du det går den här matchen? Ja, Chris Weidman är favorit och han är den av anledning. Han fightats på sin hemmaplan. Han har visat bättre tendenser i sin senaste match jämfört med Jacare. Och han är yngre och han är fräschare. Därför så tror jag att Weidman vinner, även om det kommer bli en tuff affär. Oddset för Weidman på seger är 1,53. Medan seger för Jacare ger 2,50. Men mitt tips, det är Weidman. 1,53. Ja, bra tips.
den sista och tredje matchen jag tänker leverera mitt bettingtips till är den mellan Israel Adesanya och Derek Brunson. All hype inför den här matchen är på Israel. Det är en väldigt fascinerande och kreativ fighter som gärna håller det stående. Han har gått rent UFC hittills och spås en lysande framtid. Men det här är första gången han möter en så skicklig brottare och en så högt rankad motståndare som Brunson. Så den här matchen kan man verkligen, ja, få in en skräll. Jag vet inte om spelbloggen riktigt har tänkt rätt här. Israel, han är favorit på 1,29, men han har inte mött den här typen av motståndare tidigare. Och jag tror att om Brunson bara lyckas sätta press så kommer han kunna ta ner honom, ta ner den oerfarna brottaren och dominera honom på marken. Brunson, han ger 3,50 gånger pengarna. Innan jag säger hej då för den här gången så vill jag bara tipsa om att Unibet har tagit fram en superfin kampanj för matchen mellan Daniel Cormier och Derek Lewis. De har boostat oddsen för båda fightersarna. Cormier som är stor favorit har fått en boost till 5 gånger pengarna från tidigare 1,14. Lewis i sin tur, han har fått sitt odds höjt från 5 till 10 gånger pengarna. Och det här är alltså vinster som ni kommer kunna få ut kontant och utan några som helst omsättningskrav. Helt galet. In på mmabets.se och klicka er vidare där för att ta del av den här superfina kampanjen. Ha en trevlig tittning av UFC 230 så syns vi en annan gång. Ciao!